Hej Svante, det är Ingrid. Du svarar såklart inte. Men du vet vid det här laget att jag inte ger upp så lätt. Kan jag hämta upp dig på vägen till jobbet imorgon bitti? Du borde inte åka själv i ditt tillstånd. Vi behöver prata igenom allt det här igen. Jag kan inte låta dig göra det. Du av alla människor borde förstå att det går emot all vetenskaplig praxis. Det är forskningsetiskt tveksamt och med tanke på dina egna motiv så kan... Jag borde inte prata om det på telefon. Jag ber dig. Bara tänk igenom det här. Juli 1989. Häromdagen var jag på sjukhuset i Stockholm för testresultat. Lunginflammation som jag tycks ha ådragit mig, och det kan vara dödligt, sa de. Medicinering kommer att stilla den värsta smärtan, men inte mycket mer. Vi pratar inte om hur länge jag var kvar, för det behövdes inte. Det var inte någon chock direkt. Jag har haft tid att vänja mig vid tanken. Jag vaknar med en måhända galen tanke i morse att jag skulle själv utsätta mig för det invasiva ingreppet. Den här sjukdomen har ju redan hämmat mitt immunförsvar ändå, och tog det således inte initiera någon cytokinutsöndring. Med Veronikas algoritm signalfall kan vi göra framsteg hundratals gånger snabbare än med råttor och apor. Och kanske är det till och med möjligt att specifikt koda cellerna som är infekterade med HIV och... Nej, jag kan inte låta rädslan ta över. De skulle aldrig tillåta det, och de skulle ha rätt. 5 augusti 1981. Möte med Holberg idag, och på hans begäran så var vi hemma hos mig och inte på kontoret. Han avslöjade att FOA har startat ett nytt topphemligt program. Kodnamnet är Redovisningskansli Öst, RÖ. Och det är lämpligt nog lokaliserat i närheten. Knappast en slump, men han vill inte säga var. De har jobbat med prototyper av obemannade militära maskiner i händelse av biologisk eller kemisk krigföring. Och det som hände i Sverdlovsk måste ju ha skrämt upp dem. Han kallade det SM-programmet stridsmaskiner, och det är där mitt team kommer in i bilden, sa han. Vi ska samarbeta med RÖ och försöka integrera vår neurolänk till en sån här maskin, så att en skyddad pilot kan kontrollera dem ifrån ett bergrum utan att användas av något gränssnitt. Ja, det är ju inte utan att jag känner mig lite manipulerad här. Jag förstod ju såklart att de alltid ville utnyttja vår forskning för militära ändamål, men jag antog alltid att det rörde sig om underrättelseinsamling, kontraspionage och inte faktiska vapen.